som man knappast hade kunnat mobilisera för bara något år sedan. Men både esterna själva och deras vänner är osäkra om hur långt som dagens självständighetskrav ska kunna drivas. För bara ett år sedan var den estniska flaggan förbjuden i Sovjetrepubliken. Idag vajar den både i Estland och här i Göteborg, där esterna idag firade republikens självständighetsdag. Under det senaste året i Estland har det hänt saker, minst sagt. Den moskvatrogna estniska partiledningen har bytts ut. En folkfront har bildats, ett miljöparti har växt fram och ett officiellt oppositionsparti. Anmärkningsvärt i Göteborg idag var också att den statliga estniska televisionen fanns på plats för att dokumentera firandet för sändning i estnisk tv. Men esterna i Sverige ser risker i utvecklingen. Det är en risk vi gärna tar, för att tidigare har vi inte haft något val. Nu har vi åtminstone möjligheten att påverka det hela positivt, och den risken måste vi bara ta. Du är rädd för ett bakslag? Ja, det är alla som är inne i den här situationen. Men som sagt, vi har inget val. Nästa chans kanske kommer om 100 år eller om 50 år igen. Så att tycker du att ni är tillräckligt försiktiga? Ja, det tycker jag. Och speciellt de som nu försöker driva på utvecklingen i Estland. De är väldigt taktiska och kör det här väldigt genomtänkt. Ett steg i taget hela tiden på den vägen mot friheten. Självständighetsdagen firades på estniskt vis med sång. Det var så det började förra sommaren i Tallinn, den sjungande revolutionen. På plats i Göteborg idag fanns representanter för svenska regeringen och för oppositionen. Sovjetunionen är en stark nation. Den ryska nationen rättare sagt är en stark nation. Men jag tror att den ryska nationen inser att för att förändra sig själv, och det är också nödvändigt. Det är inte bara estnisk kultur som har förtryckts under dessa decennier, det är också rysk kultur. För att de ska kunna förändra och förnya sig själva så måste de ge frihet åt dem som de har förtryckt. Annars får de inte sin egen frihet. Jag tycker ändå att de självständighetssträvanden som vi kan notera och de uttalanden som görs, de tyder på att det är en process på gång som kommer att leda till en ökad självständighet. Det är alldeles klart. Men några analyser av hur långt en utveckling kan gå inom Sovjetunionen, det kan jag inte göra. Sen i somras så har det varit möjligt att besöka de gamla svenskbygderna i Estland som tidigare har varit stängda på grund av militära skäl. Här talar man alltid svenska på sina håll och upplever just nu en svensk renässans, skulle man kunna säga. Förr i tiden var den lilla orten Haapsalu van vid fina besök. Då kom de ryska storfurstarna hit för att bada, och till deras ära byggdes den pampiga stationen i trä. Men Haapsalu har först och främst varit centrum för den svenska kulturen. Redan på 1200-talet bodde svenska biskopar i denna borg. Det var de som beskattade de svenska bönderna i Estland. Och under andra världskriget flydde svenskarna till Sverige. Men deras små trähus står kvar än idag. Idag upplever trakten något av en svensk renässans. Kontakterna med Sverige har blivit allt tätare, och stans populäraste fritidssysselsättning är kvällskursen i svenska, som hålls av Enno Tormen från Tallinnradions svenska sändningar. Jag läser svenska eftersom min farfar var svensk, och jag vill också resa till Sverige. Jag har släktingar i Sverige som kan inte tala estniska. Jag har läst i 4 månader. I Stalins tiden var det väldigt svårt. Vi hade ingen möjlighet att hålla förbindelsen mellan vårt land och Sverige
Och om man lite grann började tala hur man kan besöka Sverige så dömdes mig till 25 års fängelse. Från detta var jag i Sibirien 6,5 år. Tror du att de här eleverna som nu sitter och läser svenska kommer att få användning av sin svenska? Det hela är förknippat lite med ett hopp om demokratisering och europeisering, om man kan så säga, av Estland och trakterna här. Och ett visst framtidstro i varje fall kan man tala om.